Ashura inträffar den tionde dagen av Allahs månad Muharram. Det är en stor och väldig dag hos Allah. Då Allah räddade Mosa frid var över honom och hans folk samt dränkte han farao och hans folk. Mosa fastade Ashura-dagen i form av tacksamhet till Allah

Då sa profeten jag har mer rätt över Mosa än dem. Så han fastade ashura-dagen och beordrade att fasta den. Och I fastan av ashura finner du en enorm belöning då den stryker bort det bortgångna årets synder. Då profeten sa sallallahu alaihi wasallam, och i fastan av ashura-dagen räknar jag med att Allah förlåter det tidiga årets synder. Så den som fastar Ashura får ta del av denna enorma belöning och den som lägger till nionde dagen också får en större belöning.